bra, då vet man att man kan ta bra effekt. Yes. Känner vi oss redo, hyfsat? Ja. Ja, jag heter då alltså Jonas Lundström och jag bor i Brickebacken i Örebro tillsammans med en livskamrat och två tonårsbarn. Jag brukar säga att jag är aktivist och författare och andra kanske skulle säga att jag är arbetslös istället. Det beror på perspektivet igen. Idag har vi varit några stycken i Katrineholm, eller Valla, vad heter det? Någonting utanför Katrineholm. Valla. Där Kungsfågel, eller vad? Kronfågel. Heter det? Kronfågel. Kronfågel. Jag säger Kungsfågel, det sa jag förut idag också. Ja. Har sitt stora kycklingslakteri. De slaktar 100 000 eller mer kycklingar om dagen. Jag har haft en manifestation. Så det har varit en hel dag med aktivism idag, vilket passar då, för jag ska prata lite om aktivism ikväll, är tanken. Mitt upplägg, tanken på upplägg är att jag ska berätta lite kort bara min egen story och sen prata lite basic om vad är aktivism, varför är det viktigt och sådär. Och sen på slutet så tänkte jag säga någonting om långsiktig aktivism eller hållbar aktivism. Min bakgrund då, det är ju att jag är inte född djurrättsaktivist sådär. Vissa är det kanske, men inte jag. Mina föräldrar skulle jag säga politiskt konservativa. De röstade på Kristdemokraterna när jag var ung och det gjorde jag också i mina tidigaste val. Och det kanske är det minst juridiska partiet möjligen. Och som ung så var jag inte bara, jag kanske är ung fortfarande, men som yngre så var jag inte bara köttis utan också anti-vegan eller anti-vegetarian. Jag kommer ihåg att jag var väldigt imponerad av min morfar som hade gjort märken i kolven för varje älg som han hade skjutit. Det var ett antal. Och jag vet också att jag skrev, det här skäms jag ju för såklart, men jag skrev en insändare mot veganism i en lokaltidning i Hudiksvall också på 90-talet någon gång. Samtidigt så hade jag med mig hemifrån någon slags socialt engagemang sådär, som jag tror ändå sådde någon slags frö hos mig. Och kring 2002-2003 där någonstans så hade jag också någon slags politiskt uppvaknande. Djuren var en del av det för mig. Jag hade en lillebror som var vegan, eller i varje fall wannabe vegan, som var 6 år yngre än mig men som pratade mycket om de frågorna. Och efter några år så började vi långsamt lägga om kosten i vegetarisk riktning. Sen lärde jag också känna under några år radikala politiska aktivister och andra engagerade personer. Bland annat Pelle Strindlund och Annika Spalde, som ni kanske, vissa av er kanske läste Pelle Strindlunds bok. Ja. Vissa har läst mer än andra. Min första aktion gjorde jag, tror jag, 2009 och då ockuperade vi Migrationsverket i Örebro i en protest mot deportationer. Det var 3-4 personer tror jag. Och efter det så hade jag ett antal år av väldigt intensiv aktivism med väldigt mycket demonstrationer och aktioner av olika form. Mycket var det migration och så här blockader och deportationer och ockupationer, Migrationsverket och sånt. Men det var också en del mot vapenindustri och mot nazism och lite annat. Vegan blev 2014 och det var också samma lillebror som liksom tog mig örat och tyckte nu är det dags. För då hade jag varit fuskvegan och halvvegan och så här kvartsvegan och 75% vegan och så. Länge och först lagt och hela liksom så. Det tog för mig typ alltså 10 år lite drygt. Så jag har kanske den långsammaste vändningen av alla. Men då blev jag vegan i alla fall. Och efter det har det blivit lite mer djurrättsaktivism för mig, fast det är fortfarande kanske inte mitt huvudfokus som aktivism. Men jag har varit med på ett antal demonstrationer och några aktioner med Tomma Bura, bland annat de här blockaderna i Linköping. Jag var ute lite grann med HSS under vargjakten några dagar här i januari och sen har jag
hållit på det med Save-rörelsen nu i år, de här vidgelserna utanför slakterierna. Min definition av aktivism, det är att aktivism är att agera medvetet i strid med lagar eller normer för social och politisk förändring. Jag noterade när vi kollade på fotbolls-VM ganska mycket att kommentatorerna sa ofta att spelaren gjorde en aktion. Jag har aldrig hört dem säga det innan, men i år sa de hela tiden att Neymar gjorde en aktion. Och det är inte det jag tänker på när jag tänker på en aktion. Och däremot är Pussy Riot som sprang in på planen under finalen som någon slags Putin-protest, tror jag kanske, eller någonting. Det skulle jag tänka är en aktion med. Och den här delen då, att aktivism är i strid med normer eller lagar, tänker jag, betyder bland annat att man har inte... Jag tänker att normalt sett har man inte ett yrke som aktivist. Alltså, det är mycket prat här i media ibland, polisen och medier, proffsaktivister och sådär. Jag tänker det är nästan definitionen på vad en aktivist inte är. Alltså, är det ett etablerat yrke där man liksom har lön och A-kassa, pension och sådär, då är det i regel inte aktivism. Så att jobba på Röda Korset är inte aktivism. Att handla ekologiskt, tänker jag, det är inte heller aktivism. Det kan vara bra ändå, men det är inte aktivism, tycker jag. Och att det ska vara för social och politisk förändring betyder, tycker jag, då att om man gör någonting bara för sig själv eller sina nära vänner eller sin familj och inte liksom ser något vidare, då är det inte heller aktivism. Även om det kanske är normbrytande på olika sätt. Och så vi pratade exempelvis i bilen när vi åkte från Katrineholm idag om plankning lite grann. Jag plankade en del på tåg och på tunnelbana och sådär. Och jag tänker att när jag gör det, så nu har inte jag något lönarbete och sådär, så och jag aktivistar en del, och då behöver jag åka tåg, fast det skulle inte funka om jag skulle betala hela tiden. Och då plankar jag en del. Det tänker jag inte är aktivism egentligen. Men däremot om man så här går med i planka.nu eller är det med och organiserar plankning, eller om man har en gemensam plankning för att man tycker att kollektivtrafiken ska vara gratis för miljön och så vidare och så, då är det aktivism. Om ni är med på hur jag tänker. Ni behöver inte hålla med, men ni är med ungefär på hur jag tänker. Skillnaden. Och då tänkte jag lite när jag förberedde det här på veganism. Hur är det med veganism i sig självt? Är det liksom aktivism? Och jag skulle kanske tänka att idag så är veganism en form av aktivism på ett sätt. Därför att det är normbrytande, och åtminstone om man inte liksom är hälsovegan eller så, utan är det för djurens skull, då är det ju också en handling för social och politisk förändring. Och så. Däremot är det så att vi vill ju ändra normen. Vi vill ha vegonorm liksom. Och då, så vi vill ju till en punkt när veganism inte är aktivism. Men då kanske det fortfarande behövs aktivism och sådär. Så veganism, tänker jag, kan vara en form av aktivism, men det finns mycket annat som är viktigt. Och jag tänkte bara nämna några begrepp som jag tycker är viktiga om man närmar sig det här med aktivism, som folk slänger sig med lite grann. Och det första är civil olydnad. Jag antar att alla eller de flesta har hört det begreppet, kanske. Civil olydnad är en form av aktivism då som man ofta förknippar med till exempel Rosa Parks och Martin Luther King, som agerade mot rassegregationslagarna i USA på 50-60-talet och så. Eller med Gandhi som tillsammans med sin massrörelse stred för eller mot det brittiska imperiet för Indiens självständighet under många decennier. Och det som kännetecknar civil olydnad är för det första att det ska vara öppet. Det vill säga, man döljer inte sin identitet. Man försöker inte komma undan. Utan om det blir... Ofta är det ju så att civil olydnad kan gå till rättegång och sådär. Och då försöker man göra kanske en grej av rättegången och så. I varje fall så är det öppet. Och sen att det är icke-våldsligt då. Det innebär att man inte liksom slår någon eller liksom dödar någon eller så, och heller inte hotar någon. Det brukar man, ungefär det brukar man säga är civil olydnad. Ett annat begrepp som används är direktaktion. Har ni någon hört begreppet direktaktion? Några stycken? Det är egentligen ett uttryck som kommer från den anarkistiska rörelsen, alltså en politisk strömning.
Poängen där är att man inte då i en direktion vänder sig till makten primärt och liksom ber makten att genomföra de förändringar som man vill se, utan en agerar själv mer direkt för social och politisk förändring på olika sätt. Lite do-it-yourself-attityd sådär. Och exempelvis, du kanske inte är aktivist, men om det är så att du går på stan så ser du en misshandel. Om du då ringer till polisen eller går hem och skriver en insändare, då är det inte direkt aktion, eller då är det indirekt aktion. Alltså du ber någon annan lösa uppgiften. Om du och dina vänner exempel däremot försöker störa eller avleda, går emellan kanske eller så, gör någonting och försöker göra någonting åt situationen direkt, då är det direkt aktion. Direkt har alltså inte med tidsaspekten att göra, utan bara om man gör det själv tillsammans eller om man överlämnar uppgiften till någon annan. Och relationen mellan de här två sakerna då, civil olydnad och direkt aktion, kan vara lite komplicerad, men jag tänker så här att civil olydnad kan vara direkt aktion, men det måste inte vara det. Man kan exempelvis använda civil olydnad som en form av lobbying, alltså att man helt enkelt... Ja, en annan sak som vi pratade om var nyligen var den här med minkfarmsdemonstrationen i riksdagen. Har Kjell Anna till den? Alltså en del kanske eventuellt till många. Men jag tänker att det är civil olydnad, för att det inte är okej, det är inte helt normalt, inte enligt lagen heller uppenbarligen att göra det. Men det är inte direkt aktion, för det är fortfarande så att man vill påverka riksdagen, att riksdagen ska ändra sig. Så. Och nu pratar jag ingenting om än så länge om vad som är bra eller dåligt, så jag bara försöker liksom reda lite grann på de här olika begreppen. På samma sätt så är det så att direkt aktion kan vara civil olydnad, men det måste inte vara det. Det kan ju vara så att man är våldsam, eller det kan vara så att man döljer sin identitet eller andra saker. Och jag tänker i Sverige, om vi pratar djurrättsgrupper, så kanske, eller kanske, men tomma burar då är ett typiskt exempel på civil olydnad. Känner ni till tomma burar? Hur många ungefär känner till tomma burar? Nästan alla. Som fritar djur och har haft lokaler och annat. Och det är öppet, alltså det är icke-våldsligt, man gör det öppet, man är beredd att ta sitt straff och så vidare. Det är civil olydnad, klassiskt. Däremot Djurfront och HSS är ju, håller på mycket med direkt aktion, men inte civil olydnad, därför att man är kanske maskerad eller och kanske har en mer konfrontativ stil också ibland än vad man skulle ha i civil olydnad sammanhang. Och så. Och sen ska jag kanske säga också att när jag pratar om aktivism så är inte det liksom något självklart positivt. Det är inte så att all aktivism är bra. Det finns ju nazister också som är aktivister som demonstrerar och gör knepiga aktioner och allt möjligt och så. Så det beror på vad man har för mål och hur man värderar de målen och tycker det är bra eller inte. Och det beror också lite grann på vad man har för metoder. Jag tycker till exempel terrorism är inte aldrig liksom befogat som en metod. Och då menar jag terrorism i ordets snäva mening, det vill säga liksom skrämma stora delar av befolkningen. Jag tänkte prata lite grann om, när jag pratar om fortsättning, så är det direkt aktion jag pratar om. Och då, där inkluderar jag då både civil olydnad, men kanske även en del annat som inte är klassisk civil olydnad och så. Jag tänker att direkt aktion är en form av motstånd eller förändringsarbete. Och att det finns andra sätt. Och jag tänker att direkt aktion passar bättre i vissa sammanhang eller med vissa värderingar än i andra sammanhang. Och jag tänkte nämna något om det. Och en sak som jag tänker på är att den som har en väldigt systemkritisk inställning på olika områden. Nu pratar jag om aktivism, det kan vara djurrätt, det kan vara andra saker. Men har man en väldigt systemkritisk analys, då kanske direkt aktion passar bättre. Därför att i den indirekta aktionen, då måste man ju hela tiden vända sig till makten, eller vad man ska säga, till människor som sitter på den beslutsfattande makten. Och för att göra det så måste man tala deras språk. För att tala deras språk så måste man anpassa sig, välja bort vissa saker, tona ner vissa saker, tona upp andra saker och så. Det går inte att vara för radikal, för då blir folk provocerade och sådär. Vilket också innebär då att man måste ge ett visst mått av stöd till
systemet eller den rådande ordningen, om man säger så, för att uppnå vissa mål. Det behöver inte vara förkastligt för det, men jag tänker att ju mer systemkritisk man är, desto mer bättre passar det med direktaktion. Ett historiskt exempel är ju arbetarrörelsen. Från början så sysslade arbetarrörelsen mycket med det. Man strejkade och demonstrerade och fördröjde arbetet, saboterade och så här för att öka, stärka sin makt och sin organisering och så. Och sen så blev det mer och mer partipolitik av det och så till den punkt att idag så vill även socialdemokratin avskaffa vissa delar av strejkrätten. Och så. Och då kan man ju tänka att man har uppvunnit vissa saker på parlamentarisk väg, men man kanske också har förlorat någonting i radikalitet. Så. Jag tänker också att om man värderar självbestämmande så kan direktaktion vara bra, passa bra. Därför att håller man på med indirektaktion, då överlämnar man ganska mycket av sitt självbestämmande eller makten till andra aktörer som ska utföra de uppgifter som man tänker på. Alltså man måste släppa ganska mycket i kontroll, medan man i direktaktion har mycket mer kontroll över de handlingar som man gör. Kanske inte alltid av effekterna, men över själva handlingarna åtminstone. Och det är en annan aspekt, det här med effektivitet, som jag tycker människor i alla läger kan använda och slänga i ansikt på varandra och säga att det ni gör är inte effektivt. Eller så här, hur ska vi stoppa nazisterna? Ja, det där, det är inte effektivt att tysta ner, det är inte effektivt att ha dialog, det är inte effektivt att ignorera dem, det är inte effektivt att spöa dem. Ingenting är effektivt liksom. Och alla kastar det här på varandra. Problemet är ju med effektivitet i ett så här komplicerat samhälle som vi lever i. Framförallt långsiktigt är väldigt svårt. Alltså, vem kan ärligt talat säga att om jag gör det här, då kommer det få de här långsiktiga effekterna? Det vet vi ju inte riktigt ofta. På politiker kan det ju låta som det, att vi har ett program, vi ska göra det här och det här och sen kommer det här och det här hända. Och egentligen så vet vi ganska lite om det. Jag hörde någon intervju med Isabella Lövin på Ekot häromdagen. Hon pratade om den höghastighetstågen, att ni vet, för klimatets skull så, här, så måste vi bygga ut höghastighetstågen och sådär. Men då kom det fram i intervjun, det är själva den grejen som jag tyckte var intressant, att det tar så här typ, vad är det, 30 år eller någonting och bygga de höghastighetstågen. Och sen så tar det ytterligare, vad var det, 10-50 år tror jag, innan den möjliga klimatpositiva effekten kommer. För att det blir en massa utsläpp att bygga de här rälsarna och det, alltså hugga ner den här skogen, vad man ska göra för någonting. Och så kanske liksom 50-100 år fram i tiden möjligen får man liksom en positiv klimateffekt. Och vad vet vi om samhället om 50-100 år? Det kan ju vara vad som helst. Så att jag tänker man ska ha med sig när man pratar om effektivitet, att det är väldigt svårt att veta någonting om den långsiktiga, eller så mycket i alla fall om den långsiktiga effektiviteten. Det är bra att tänka på sånt lite grann, men att vara lite ödmjuk kanske. Och då tänker jag att en fördel med direktaktion är att man vet ofta åtminstone lite mer enkelt den kortsiktiga effekten av saker som man gör. Om man till exempel fritar djur i en öppen aktion som tål blir rört, då vet man att man kan, det är inte så jättesvårt att frita något djur. Det får åtminstone den effekten. De här djuren blir fritagna och sådär. Sen vilka långsiktiga effekter det får, det kan vara svårt att veta. Jag tänker att direktaktion handlar heller inte om rätt och fel sådär, att det alltid liksom är bättre med direktaktion eller så. Det finns en slags skala mellan total lydnad på ena sidan och direktaktion på andra sidan med massa mellansteg. Men det är inte alltid möjligt eller lämpligt såklart att ägna sig åt direktaktion. Mycket måste man bara ignorera helt enkelt, till exempel. Men jag tänker också att vi skulle verkligen, verkligen, verkligen behöva mer direktaktion. Jag är med någon vegangrupp som kanske andra på Facebook, veganer i Sverige eller så. Ja, som har typ 20 000, 22 000 medlemmar någonting. Och då, liksom varenda gång jag går in i den gruppen så tänker jag, men tänk på de här 22 000 veganerna. Tänk om de allihopa var med och befriade djur och blockerade slakterier och startade djurfristäder och sådana här saker. Bara en gång per år eller någonting. Alltså alltså man kan se sådana väldigt häftiga saker framför sig tycker jag, när man börjar tänka så. Och för min del är det nästan så ibland att jag kan känna att liksom, hellre att folk är djurrättsaktivister än att de är veganer, om man måste välja. Alltså det är bra att folk är veganer, men
Alltså, och vissa kanske bara kan göra det och sådär, men vi behöver verkligen mer aktivism, tycker jag. Är det någon som vill flika in någonting där innan vi går in på nästa punkt? Hur vi får folk aktiva. Hur? Hur vi får dem aktiva. Ja, precis. Vi får på tusen av vi engagerade eller vilja ta steget från vad det nu gör istället på sin fritid till att känna att det här är fritid. Exakt. Det är ju key question, verkligen. Mm, ja. Den får vi ta med oss. Men jag vill också veta det, verkligen. Jag tänkte alltså att det finns så många olika, som du säger, det finns direkt aktion och så finns det liksom insändare som uppmanar regeringarna att ändra lagar och sånt. Så att det finns ju hela spannet, så att det borde ju finnas någonting som passar alla, vare sig man är liksom radikal eller skrivbords... fantastiskt liksom. Så det är, den frågan känns ju som att den är väldigt svår att svara liksom. Om det är tid eller om det är livet eller livspusslet som kommer i vägen för andra. Mm. Jag kommer in lite mer på det på livspusslet. Så det är jättebra. Verkligen. Ja, det kanske inte var. Jag tänkte på alltså, all den här den mesta aktivismen är ju inte direkt aktion eller civilolydnad. Som du var inne på, som delar flygblad och sånt. Men visst hade du även det under aktivistbegreppet? Eller hur? Det är bra. Jag gillar de här svåra definitionsfrågorna. Jag tänkte på det idag också, för först var vi utanför slakteriet då i Katrineholm och stod där, och då kändes det ju, då tänkte jag att det här är delegation, för vi stod också framför och försökte stoppa bilarna lite grann, så störde verkligen verksamheten och så. Sen så var vi inne på torget och stod med plakat och delade ut flyers och sådär. Och eftersom jag skulle prata om det här så tänkte jag på, är det här aktivism eller inte? Men ja, jag tänker väl att det är aktivism, och då tänker jag att den, alltså, om man skulle gå på stan och samla in underskrifter som man ska skicka till riksdagen och så, då tänker jag inte att det är direkt aktion. Däremot om man pratar med folk på stan och vill att de ska bli veganer eller ta ställning för djuren, då är det direkt aktion, för då vänder du till den personen som du vill påverka direkt. Och så, och det är också normbrytande att göra det. Och så där, folk, liksom, det rör ju upp lite grann ändå när man är ute. Så. Är det ett svar på din fråga? Och så? Jag kanske inte skulle kalla det för civil olydnad riktigt, men man kan också räkna in att man bryter mot normer i civil olydnad, men kanske inte. I varje fall, jag åker ganska ofta tåg, och tåg är ju ett väldigt tungt fordon och snabbt. Och ännu snabbare ska det bli. Om man då, nu är vi inne på metaforernas område här, nu får ni med bildsinne, men vi tänker det som en metafor, tåget, och så tänker vi så här att jag gillar inte att åka det här tåget, så jag tycker att det är på väg, upptäcker att det är på väg åt fel håll eller någonting. Då finns det några olika saker jag kan göra. Jag kan ju välja att typ försöka slå sönder ett fönster och hoppa av. Den effekt som det kommer få då, det är att jag antagligen kommer dö eller skada mig allvarligt, plus att tåget kommer fortsätta ändå, antagligen. Jag kan också tänka att jag ska försöka få stopp på tåget, och då kan jag antingen gå till konduktören till exempel, eller lokföraren, och be dem att stoppa tåget, alltså indirekt aktion, eller så kan jag väl dra i nödbromsen, direkt aktion. Men oavsett vad jag gör för någonting så kommer tåget inte att stanna direkt. Jag tror att det är så att det tar typ två kilometer för tåget att stanna från full broms. Kan det stämma? Är det någon som, jag har inte googlat det. Men det tar fett lång tid i alla fall för ett tåg att stanna. Man kan inte tänka liksom, man drar bromsen och sen stannar det. Jag tänker att specificismen eller djurförtrycket är ett sånt här tåg som har gått i 10 000 år kanske, eller så, beroende på vad man tänker. Men det kommer i alla fall antagligen att ta en del tid att få stopp på det här tåget, för det har ganska bra fart och är rätt så massivt. Och tyvärr så tänker jag att även om vi här inne får ett långt liv, så kommer det antagligen finnas åtminstone aspekter av specificism eller djurförtrycket kvar ändå, när vi somnar in så att säga. Och jag vill gärna att du och ni alla och jag själv ska vara med då,
när ni är 90 år eller 100 år och så, och aktivister fortfarande på det sätt som ni kan på någonting. Och här tänker jag att det är väldigt lätt att underskatta de här sakerna som någon touchade på här med livspusslet och det här. Det finns ju någon anledning till att det finns ganska få riktigt gamla aktivister. Alltså, jag har ibland träffat aktivister som är 80-90 år. Och så bland annat så var jag på ett fredsläger i höstas i Göteborg. Där var det några damer i 80 plus åldern som hade tagit sig in på en militäranläggning för att protestera mot en NATO-militärövning i Luleå. Alltså grävt en grov krypt under stängslet och sen så blev det rätt på hela det här liksom, classic civil olydnad. Och de var med där fortfarande på det här läget och berättade om sin nation och visade bilder och så här. De var på och så. Så det var ungdomarna som drev det här läget. Och sån, det är liksom såna, det såg jag också bli. Och skulle gärna vilja att ni också var sådana. Men det finns väldigt många aktivister. Att det är så få aktivister som är så gamla beror på någonting. Och det är många aktivister som går sönder på resans lopp och så. Och det tycker jag att vi pratade så lite om i överhuvudtaget alla sociala rörelser, men också djurrättsrörelsen. Alltså vad beror det på och hur ska vi motverka det och så? Jag tänker på det väldigt mycket. Nu tycker jag i och för sig liksom... Ja, nej, men jag tänker på det eftersom jag själv började aktivista när jag var typ när jag hade barn som var några år gamla och jag själv var 30 plus och så här. Så jag kom in ganska sent, alltså i de sammanhang som jag var så var de allra flesta betydligt yngre och så. Så att jag har länge och många gånger varit med om att folk tror att jag är polis och så här liksom. Att jag kommer in och säger medlemmars liksom vit man som har skägg och sånt där. Så jag tänkte, det här är lite tråkigt om jag tänkte nämna några hinder för aktivismen. För att sen nämna någonting om möjliga broar över de hindren. En sån är den sociala pressen. Och det här vet ju alla som är veganer, att det finns en stark press på exempelvis vad man ska äta för någonting. Är det någon som kan känna igen det? Att det inte alltid är populärt att säga hej, jag är vegan. Samtidigt så kan det vara så att ibland när man är lite yngre så kan det finnas en viss acceptans eller tolerans liksom, för det där, för att folk kan tänka så här, ja men hon är ung och radikal liksom, och sådär, och det var jag också när jag var ung och sådär, men det där går över med tiden och liksom man ska vara lite rebell när man är ung och sådär, men det där kommer gå över och så. Så då kan folk gå lite såhär, ja, lilla vän, och det ordnar sig. Och sådär. Vilket också kan göra att när man blir lite äldre då så kan pressen öka faktiskt, att falla in i ledet och sådär. Och där kommer också det här med livskarriären eller livspusslet in då, att inte för alla men för ganska många så är det så att man kanske får barn eller man får ett stabilt jobb, man får lite bättre ekonomi, lite mer privilegier och så. Och det skulle man kanske kunna tänka att bättre ekonomi skulle göra att man skulle ha mer pengar till aktivism och sådär. Men det är, så, det är inte så det fungerar. Tyvärr. I 9 fall av 100, eller 9 fall av 10 i varje fall. Utan det snarare en del, tycker jag, det verkar som att minska utrymmet för aktivism och radikalitet och sådär. En annan sak är ju det här med trötthet och utbrändhet. Det är ganska vanligt, tror jag, att människor upptäcker någon förtryckande ordning i samhället, kanske liksom djurförtrycket, och då blir man ju helt, man kan ju bli helt så här uppslukad, paralyserad av det. Alltså som idag, vi pratar hela tiden om det här med, alltså de här siffrorna på hur många kycklingar som dödas i den här dödsfabriken. Det är, alltså det är så bisarrt, man kan inte emotionellt ta in det, det är liksom omöjligt att på något sätt svara upp mot det som person. Så här. Och då kan det visa att man kastar sig in i aktiviteter och så och vill göra väldigt mycket och sådär. Och inte sällan så tycker jag att det känns som att det är människor som också är känsliga eller vad man ska säga. Utan det är ingen värdering utan det är mer så jag tänker att det är som kanske är de som är först på bollen när det gäller sådana här saker. Vilket gör att man kanske också är mer sårbar ibland för stress och utbrändhet och vad heter det? Att vara driven av skuld och dåligt samvete och sånt där. Det här blir väldigt dystert. Det kommer lite, det blir bättre liksom. Men jag måste vara igenom det här snabbt. En annan sak är trauman. Då. Jag
Jag brukar berätta ibland att jag när jag blev biten av en polishund som var... det här har hänt mig ett antal gånger innan att jag har bytt batongslagen och fått brutna revben och sådär. Det var ju framförallt blockaden mot deportationer och sådär. Polisen var ganska våldsam. Och jag blev ändå, när jag blev hundbiten, när de bussade polishundar på oss, och så blev jag ganska allvarligt biten och jag har fortfarande är kvar från det ett antal år sedan. Det var traumatiserande för mig. Jag mådde jättedåligt efteråt. Så hade en massa mardrömmar och hade länge så här ljudstörningar liksom, och mådde jättekonstigt länge och hade flashbacks och sådär. Och många månader efteråt. Och risken är ju såklart att man blir rädd att man ger upp när man är med om sådana saker. Och det sista lilla hindret då, det är ju att man kan bli ensam. Alltså, och det kan ju vara på två sätt. Det kan vara så att man är ensam och söker sig till aktivism för att få kamratskap. Det kan också vara så att man förlorar relationer. Jag har sagt flera här varit inne av. När man börjar engagera sig så. Så folk är inte så himla toleranta när det kommer till kritan och så. De kan vara i början, men sen så, liksom, så kan det bli konflikter och så kanske man tappar relationer och så. Men! Nu är det ju så då, Elinor, det finns ju många aktivister som har hållit på under tid och sådär. Och det är många som är äldre än mig och sådär också. Och det finns erfarenheter som folk har gjort och saker som lärdomar som man kan ta med sig då. Och nu, jag utger mig inte för att vara en expert på det här, men jag har väl vissa erfarenheter som saker som jag tycker har hjälpt mig. Och en del av dem har jag lärt mig den hårda vägen om. Genom att göra misstagen, och då tänker jag att jag kan nämna dem lite grann, så kanske inte ni behöver göra samma misstag, kan ni göra ett andra misstag eller så. Ni skulle säkert kunna säga, berätta samma sak för mig eller ha andra råd till mig liksom och så. Men det första är att vara lagom radikal. Det kanske inte man alltid vill höra, men djurförtrycket, eftersom det är det vi fokuserar på här, det finns ju överallt i samhället. Och om jag får återvända till tågen igen. Så en gång så, när jag och mina barn upptog, så var det en lokförare som bjöd in oss i... Vad sjutton heter det för någonting? Lokförare? Hytten, ja. Ja, något sånt där. Det antar jag att man inte får göra, men han gjorde det i alla fall. Och ville liksom visa oss sitt coola jobb så här. Barnen var kanske 5-6 år eller något sånt där. 5-8 eller något. Och sen började han berätta lite grann om... olika levande varelser som hade strukit med under hans tid som lokförare. Och jag, nu kommer jag inte ihåg siffrorna, men det var så här liksom, det var så här, 20 rådjur, 10 älgar, så var slut med så här, och 3 stycken människor. Så, liksom det, och att jag berättar det beror på att åka tåg är också, har också med djurförtryck att göra. Alltså vi bygger de här, inte bara liksom att vi åker tåg, utan vi också, först måste vi så här hugga ner skogen och med den, det drabbar ju också djuren och sådär. Och sen så har vi de här gruvorna som vi måste få fram den här metallen med. Det är också, det blir massa utsläpp av det som drabbar djuren och så. Och sen så dör också djuren på rälsarna. Det dör typ 30 000 varje igelkottar på vägarna tror jag varje år och sådär. När man använder el så kommer ju den från någonstans ifrån, kanske till exempel från älvarna, där man har dämt upp älvarna, vilket hotar laxbestånden och laxens vandringsleder och sådär. Alltså, poängen här är att liksom, djurförtrycket är inbyggt i hela vårt samhällssystem, så det finns inget enkelt sätt. Det går inte bara hoppa av djurförtrycket. Och det går inte bara liksom ren eller stå helt utanför det, utan man måste i någon utsträckning kompromissa eller acceptera att det är så här det ser ut. Men man kan välja vad man ska kompromissa. Nu är jag antar att de flesta här inne kanske är veganer, och då har vi valt så här, jag är vegan, åtminstone gör jag det, så här, där kompromissar jag inte. Så. Andra har kanske andra saker som alltså, man drar linjen på lite olika ställen och sådär. Men man behöver kompromissa lite grann, man kan liksom inte tänka att man ska vara helt fri. Och tänker man det, då tror jag ofta att det inte håller i längden. Samtidigt på andra sidan så tror jag också det är viktigt att inte vara för lite radikal. Därför att vissa val som man gör, exempelvis aktivistiska val eller andra val, leder en in i nya sammanhang, ger en nya tankar, gör att man upptäcker nya saker och så. Och gör man för lite, då kommer man aldrig åt det där,
att man får den där drivmotorn riktigt och sådär. Så det finns en någon slags balans där. På lagom radikal. En annan sak är att bedöma risker. Det finns ju olika risker, fysiska, sociala, mentala risker. Och det går att lära sig bedöma dem, hur ser de riskerna ut. Alltså det finns ingen idé att ta så stora risker att man att det är helt orimligt. Utan man behöver, i ljuset av att mycket av det här kommer finnas kvar ett tag till, så behöver man liksom, vi behöver hålla över tid och då behöver vi bedöma vilka risker kan vi är beredda att ta för något. Ta exempelvis. Och jag, eftersom jag då blir fysiskt skadad ett antal gånger, så lärde jag mig då efter det här hundbettet lite mer att bedöma riskerna när det gäller polisen åtminstone. Alltså, då. Nu är det en dålig tillfälle att berätta det, för det här är också en polisskada från förra veckan. Men det gick 6 år mellan förra skadan och den här skadan. Det var från en demonstration i Örebro mot nazisterna. Jag hade en visselpipa som polisen ryckte ur handen på mig lite våldsamt, så jag fick sy 7 stygn. Men jag har blivit lite bättre, tror jag, på att läsa av ändå. Och jag hoppas att inte folk behöver bli lika mycket illa åtgångar då. Men det finns också sociala risker och så. Alltså, vilka relationer är man beredd att riskera? Vilka relationer är man beredd att kompromissa lite mer i? Och så där. Att bedöma det lite grann tror jag kan vara bra. Jag tycker det är viktigt att ha kul. Och jag tycker man får ha kul när man är aktivister, även om det liksom är fruktansvärda grejer som jag håller på med. Alltså det är ju otroligt hemskt att tänka på med dödsfabrikerna. Alltså speciellt djuret tycker jag. Om man kommer, alltså de här, ja, men när man står ute på slakterin och ser ögonen på de här djuren. Alltså det är helt fruktansvärt. Men det finns saker runt omkring och inbäddat i aktivismen som kan vara roligt och intressant. Och så. Och jag tycker att det är viktigt att ta vara på det. Och inte bara, det ska inte kännas bara som ett offer. Liksom, utan det finns också saker att vinna på det. Och det är viktigt att ta hand om sig själv och så. Om inte annat så är det för att visa andra människor på hur en långsiktig aktivism ska se ut. Och så. Och där ingår såklart om möjligt liksom, att försöka tänka på liksom, att bara vanligt välmående också, alltså vila, mat, motion, äta bra och sådana saker som man kan glömma bort när man engagerar sig för mycket. Jag tror också det är bra att vara realistisk då, det kanske har framkommit, men det är väl bra hopp och förväntningar på vad vi kan uppnå för någonting. Det har hänt otroliga, häftiga saker liksom i historien för att människor har engagerat sig och stått upp mot saker som är fruktansvärda, och förändringar kan gå ganska fort. Men det är också viktigt att inte ha för överdrivna förväntningar, för att om man har det så är risken att man blir besviken och man sen ger upp. Och det kan ju vara ett bra tips att titta lite grann på historien. Exempelvis när man skulle avskaffa slaveriet eller patriarkatet eller homofobin eller nazismen och sådär. Liksom, hur har det sett ut? Hur långt har man nått? Hur lång tid har det tagit och sådär? Alltså sådana saker kan man jämföra med om man tänker på djurförtrycket och sådär, för att få lite rimliga förväntningar på vilka segrar man kan tänka sig uppnå under vilken tid och så. Sen tycker jag också det är viktigt att vårda sina relationer. Det gäller både relationer till aktivister och veganer och så här. Alltså man behöver ett socialt sammanhang. Det är superviktigt, tänker jag, att ha andra människor som har lite samma sätt att se på världen och som backar varandra och sådär. Alltså utan det är det ju skitsvårt, det tror jag många har upplevt, att kommer man ut ur det där och börjar hänga med bara med andra människor och sådär, då är det väldigt svårt att hålla upp det där. Alltså man behöver det. Den inputen är superviktigt. Men jag tror också att det är viktigt att försöka bevara en del relationer, vänskapsrelationer och andra relationer kanske till människor som inte är liksom veganer, djurrättsaktivister och så. Det finns en risk att man också väljer de som tänker likadant och sådär. Men risken att man blir mer och mer isolerad av det, till slut så är man liksom för mycket inne i en bubbla som spricker. Liksom. Sen tycker jag att det är bra att lära sig mer också, fördjupa sig och sådär. Man behöver inte läsa massa böcker nödvändigtvis, men det finns saker man kan lyssna på. Det finns bra podcasts till exempel och så vidare. Veganprat till exempel, för att nämna en, som man kan lyssna på för att få god fördjupning och lära sig mer på lite så här intellektuella redskap också för sin aktivism. Och jag tycker det kan vara bra att lyssna på kritik ibland också och fundera på
på det och inte bara så här avfärda allting och sådär. Fast man behöver inte lyssna på jobbigast, man får också stänga av. Nej, men som jag sa innan då, nu kanske det blir lite dystert här då, men jag tänker att för mig i varje fall så är inte aktivismen något offer, utan jag, när jag är aktivist och liksom, jag håller på med så mycket med sånt, jag tycker inte att det, jag tycker att det ger mig mer än vad det tar ifrån mig, så att säga. Det kanske beror på att jag är lite konstig, liksom, det är möjligt, men det är kanske många av oss. Det finns ju såklart saker som man måste prioritera bort. Om man ska vara vegan, som när man är vegan eller om man är djurrättsaktivist och sådär. Men det finns också saker som man tjänar på det och så. Och en sak är ju såklart att aktivist får saker att hända. Och det tänker jag att det får, även om man inte, det alltid inte blir som vi har tänkt. Om vi tänker på det här med vargjakten, till exempel HSS. Känner ni till det? Hands of Jerusalem som störde vargjakten. Ja. På ett sätt, alltså alla vargar blev skjutna som var tilldelade och några personer blev misshandlade. Allt gick inte bra liksom. Verkligen inte. På ett sätt kanske vi förlorade. Men det vi vet är ju att hade vi inte gjort det, då hade vargjakten gått väldigt mycket smidigare. Nu vet vi i alla fall att det blev lite stökigt och så. Det beror ju på att vi verkligen var ett störningsmoment. Där. Och det har ju påverkat åtminstone de som var där. Det bromsade vargjakten åtminstone vid det tillfället. Och det i sig tycker jag är en seger. Inte så stor seger, men i det långa loppet kanske. Tillsammans med annat. Och så. Vi pratade om det idag, vi pratade om slakterierna. Hur viktigt det är att bara avnormalisera den här verksamheten. Att stå här, stå vid slakterierna, att störa den, att visa dem. Alltså de, om ni har varit där, heter det Valla eller vad heter det? Den här platsen. Om ni har varit där så vet ni att det går liksom en väg in i skogen och sen så kommer den här gigantiska dödsfabriken. Och det finns inga skyltar, alltså det är bara en väg som plötsligt går in. Alltså på alla andra vägar så står det en skylt, vad finns här inne för någonting? Ingenting, det är helt dolt. Och det är så de vill ha det, de vill att det ska bara pågå supersmidigt. Ingen ska se någonting, det ska ligga långt ute i skogen och sådär, och det ska vara stängt och allt och sånt där. Men det, vi går inte med på det, utan vi åtminstone håller på att avnormalisera. Vi visar att det finns, vi står där och visar att det finns människor som inte accepterar det här och så. Är ett störningsmoment. Och sen så finns ju bara det här med helbibibaner och så. Det är ju mycket, extremt mycket djurrättsrörelsens förtjänst att det är så. Och det har ju så småningom en effekt också på djurens liv och med köttkonsumtion och så. Så man får saker att hända och det är väldigt häftigt med aktivism att man faktiskt påverkar direkt. En annan sak är att det är lärorikt. Alltså, en del saker kan man, jag läser själv mycket, en del saker kan man lära sig ur böcker. Vissa saker kan man inte lära sig ur böcker, man måste göra det med sin kropp. Och det finns kunskap som sitter i våra kroppar och att vara i de här aktivistiska situationerna och så, det är att man ser saker i samhället, man ser saker om sig själv och om andra människor och så, som man inte riktigt kommer åt på något annat sätt. Alltså jag menar inte att varenda en måste aktivista på det sättet, men det kan vara väldigt lärorikt. Och det kan också vara spännande ibland, jag tycker man ska erkänna det också. Att det kan vara, att det finns en dynamik i den här liksom, konfrontationen mellan förtrycket och människor som står upp mot förtrycket och så, som skapar en slags urladdning eller en dynamik och så. Det, jag menar inte att det måste vara våldsamt, men det finns någonting där som man kan uppleva som spännande. Och jag tycker inte att det är problematiskt att man ser det och så. Alltså, om man nu tycker att det man gör är viktigt och positivt och så, och man tycker det är lite spännande, det är väl bra, det är väl bättre om man bara liksom sitter och tittar på tv-serier liksom hela dagarna. Det kan man ju också göra ibland, men jag menar, det gör ingenting. Att det, alltså man får vara lite, vi är ju liksom människor och har vissa behov och sådär. Sen tänker jag också att kamratskapet är väldigt viktigt. Att aktivism kan optimalt sett ge kamratskap och av en lite annan dignitet kan jag tycka. Alltså jag har ju vänner och så har jag vänner som jag har aktivistat med och så har jag människor som jag lärt känna genom aktivismen. Men om jag tar de vänner som jag kände innan och som jag också har aktivistat med,
det blir liksom en speciell dimension när man har varit i de här situationerna och när man har gjort de här sakerna tillsammans. Man har någonting tillsammans som man kan inte riktigt dela med andra människor på samma sätt. Och det är inte alltid det blir liksom bra relationer och det finns mycket, det blir lätt konflikter och allt det där. Men det finns en kamratskap i aktivismen som jag tycker är väldigt, som jag, för mig är väldigt viktig i varje fall. Så, åtminstone i stunden. Och jag tänker då att om man inte, jag berättade att det tog lång, för mig lång tid att bli vegan, det tog typ 10 år. Och vissa liksom, de ändrar sig ju över en natt bara. Och sådär, vi är olika. Och så. Men om man känner sig inte så bekväm med aktivism så tycker jag att det finns vissa saker man kan göra för att åtminstone närma sig det, för att fundera över om det här kan vara aktuellt för mig och för att montera ner olika spärrar som man kan ha och så. Alltså man kan lära känna aktivister och också då prata med människor som har gjort aktioner och fråga hur bra det är och sådär. för att få lite bilder och sådär, se filmer och sånt. Man kan gå på demonstrationer som inte är så provokativa, som inte är, om man inte har gjort det förut, så kan man alltid gå på en vanlig tillståndsgiven demonstration bara för att få lite känsla för det. Jag tycker grejerna är rätt så bra på det sättet, därför att de är inte civil och onödiga riktigt, fast de är ändå lite busiga, vi ändå stör ändå, ibland går vi framför lastbilen och stoppar dem en stund och sådär. Och där kan man vara med ganska enkelt utan att ha varit med så mycket innan, och man kan förhålla sig lite som man vill och så, det behöver inte bli farligt och sådär. Alltså det går att närma sig aktivismen utan att liksom dra steget fullt ut. Det går också att vara understödjare på olika sätt. Ibland när man har förberedda aktioner så har man aktionsunderstödjare, människor som exempelvis när vi varit inne på vapenfabriker och sådär, då har vi haft människor utanför, kanske en vissa som har kontaktat media eller någonting, andra som bara står utanför och tittar när polisen kommer och ser vart man tar vägen, någon som ringer till efteråt och ser att man, vart man har blivit utkört i skogen, vart man har blivit släppt och sådär. Alltså, sådana roller kan det finnas ibland, understödiga roller som man kan ta utan att gå hela vägen på så. Yes, alltså det var typ ett föredrag. Yeah.